Det finns ingen tid att förlora. Vi måste kickstarta det här avsnittet på en jävla gång med att så det här fältet. Så bråttom är det inte. Nej, jag bara såg att den stod här. Jag hade helt glömt av vad som skulle göras idag. Så att jag tänkte, fuck it, vi börjar med det här. Och det här överstökat. Så det här fältet. Och sen ska vi köra kalk på allting också. För börjar det bli mycket att kalka. Sen måste vi spola. Måste sova. Vi ska inte köra på gången 0,5. Druveriet fick jag ju igång slut. Det var det sista jag gjorde förra avsnittet. Så där måste jag också ha kollat. Oj jävlar. En brant backe är du. Så där måste jag också kolla över hur det går för den fabriken. Jag har laddat ner lite nya mods. Ett mod specifikt som vi ska kolla på efter jag har sått och kalkat här. Vattendistributor. Så vi inte behöver fylla på vatten hela jävla tiden. Det är så jävla tråkigt. Det är, framförallt är det väldigt tråkigt eftersom att det finns ingen pump som går fort. Det är det jag retar mig mest på. Alltså själva arbetet, fylla på vatten, är ju inte så farligt, men pumpa upp vattnet är ju det som är tråkigt. Det kanske är så att vi ska ta, jag tror nästan att vi får byta till lillecasen faktiskt. Känns som att den kämpar lite väl mycket. Det är så jävla backigt. Den kräver den. Såmaskinen kräver en hel del. Skulle jag ju kunna tänka mig i alla fall. Så du får åka in här. Vi ska se om vi har någon kalk också. Sprida kalk kan man väl göra med den här i alla fall. Undrar om det är någonting kvar. Kan den fylla på här så länge i så fall? Oh, det var något kvar va? Nej. Tydligen inte. 4000 liter. Vi köper mer kalk. Oj, jag stod utanför triggern. Kan jag vara därför det inte gick. Så. Den får stå där och fylla på. Så tar vi lillecasen. Och så fortsätter vi och så helt enkelt. Inga konstigt. Det är lite snabbt och lätt gjort. Då ska vi se, då har vi kalkeriet kvar då. Jag har varit faktiskt lite sugen på om man inte ska köpa sig en fältvagn. Man slipper köra så mycket fram och tillbaka för att det går ju så in i helvete med kalk. Nu är det ju rätt så smidigt på de här fälterna, men jag tänker mest det är där nere och överlag så är det ju smidigare om fältvagn ståendes bredvid fältet än att hålla på att köra fram och tillbaka.
Det tål, oj, tål faktiskt att tittas lite på. Fältvagn kan man ju ha till så mycket annat också. Jag för mig att jag har ett mod installerat med en rätt så hög kapacitet. Ska se, fältvagn. Grain cart. Inte dem. Men här har jag inte reaktiverat. Ja, det är nedladdat vet jag, men då är inte reaktiverat. Det kan vi ta nästa gång. Eller vänta lite. Vad var de här förresten? Pesky. Pesky. Är det den som... Åh, jävlar. Är den som... Nej. Vad är för fel på den? Ja, den tar inte kalk. Den tar inte heller kalk. Måste jag ha någon som tar kalk. Den tar bara sockerbete. Potatis. Kanske inte är så många som tar kalk. Inte originalspelet i alla fall. Ja, vi får la se. Men det kan nog bli... kan vara någonting för framtiden sen. Vi måste även kolla produktionen sen. Se hur det går för den. Min fina nya druvproduktion. Den borde jag ha hunnit producera en hel del nu. Hoppas jag i alla fall. Men det vet man ju inte. Här har vi våra sockerbetor. Vi ser, tar den hela fältet eller? Nej, det gör de verkligen inte. Rätt så bra PO-värde här redan. Får man väl ändå säga. Nu ska jag nog börja högst upp. Kommer jag på. För då kan jag dra med den skiten där sen. Så. Sprida lite kalk. Det kan vi nog höja hastigheten lite grann över. Bara för att det är så himla tråkigt. Jag bara smätta över de här fälterna lite snabbt och lätt. Det borde väl gå rätt så fort, tänker jag mig. Spel till den här jävla hastigheten. Sen har vi ensilaget att sälja också. Nästa dag. Så att det blir mycket i januari sen. December är nog bara... Åh, oh, jävlar. Oh, det går inte så mycket kalk. Det går något in i helvete mycket kalk. Hela tiden. Jag kanske får gå bak och aktivera den jävla fältvagnen. Det kanske inte... Jo, jag tror att den fältvagnen kunde ta i princip vad som helst. Det här är ju det som är lite tråkigt med den här silon. Att den tar så lång tid att lasta av. Det är lite konstigt. Och nu hur man ska tackla det här då. Är det Control Z eller vad? 15 meter arbetsbredd. Och ställa räcka. Jag skiter i den lilla remsan faktiskt. Känner jag rent spontant. Så. Om vi går på 42 meter igen. Och så kör vi det sista helt enkelt. Kolla på en idiot som fyller på en kalkspridare. Blir nog fan titeln på den här videon alltså. Om inte titeln så kommer det ju bara stå i kommentarerna. Nej, vi klipper bort den här skiten. Fan, det här är ju katastrof. Då är vi på till igen. Men det går framåt i alla fall. 10 000 liter är det ni ser framför er. Herregud vad mycket kalk det går alltså. Fan insane.
Låt oss se om det räcker nu. 61% kvar. Och så 40% på den lilla vändan. Mm. Kanske behöver fylla på igen. Redan har slut med på... Oj, shit. Rock climbing. Det kommer ju snart en map som har med rock climbing att göra. Den ska jag nog faktiskt testa bara för att. Nej, jag fick köpa mer kalk också. Det gjorde slut på allt. Åh, kom igen, kom igen. Det här blir tajt. 860 liter kalk. Nej, det är lugnt. Han är lugn, sa jag. Så. Perfekt. Allting kalkat, allting är gödslat, allting växer, allting är jättebra. Ser det ut som i alla fall. Vi har det här vattenmoddet som jag ska kolla på. Jag tror att den kommer ge vatten till alla produktioner som jag har. Och inte till djuren. Förmodar jag. Så att vi har ju fortfarande vattna djuren kvar. Eller ja, det är ju korna och grisarna. Så det får vi ändå ha koll på. Jag har svårt att se att det skulle vara så att den tar med sig djuren. Mm, vi ska se, vad kan de ligga under redskap? Oj, här är det en massa grejer. RTK Station Pack. Kanske man skulle haft den. Vårdshus är det inte. Kanske är, ligger under fabriker ändå. Nej. Generatorer. Vad var den, vet du? Den ska vi inte ha på. Mm-hmm. Containrar, vattentank. Oh, you can buy solid or liquid fertilizer. Ah. Den är ju ganska bra. De modsen är väldigt, väldigt bra skulle jag säga. Det är en feature som jag såg i vad heter det? Spectacle Island som jag gillade väldigt mycket. Fertilizer och Seed Hut. Mm. Metan storage. Nej, nej. Ja, jag letar efter de här grejerna. Ja, där kunde man ju leta till ihjäl sig. Den var ju här inne. Det står att jag kommer få betala för det här. Vi får se. Åh. Det är 20 papp. Var det så mycket? Jag hade 50 någonting innan, va? Mm. Det kanske är lite överdrivet mycket. Men vi får se. Oavsett så är det ju så här i alla fall. Att den har fan mig producerat det här väldigt snabbt. Så att jag känner lite så här. Den här fabriken. Den ska tas bort. Riv. Ja. River vi. Vi ska gå in i växthuset. För visst fan har den processat allting. Det hoppas jag verkligen gjorde den. Druvor ska distribueras. Och det gör den till ett ställe. Och där kommer det produceras mycket, mycket. Mycket, mycket shit. Frågan är den här automatiskt vatten. Undrar om kan du ha det till korna också då? Då? Mm. Nej, inte där. Nu går in via här och... Nej, igen inte. Det hade varit en jävla Jesus-grej. Men frågan är...
fyller den på automatiskt. Vi gör så. Eller är det bara så att den fyller på max en gång och så är det bra sen? Nu ska vi se här. 69 000. Fyll på. 5 000. Mm. Ja, vad blir det? 5 000 för 50 000 liter typ ish. Någonstans var det, va? Det är ändå rimliga pengar. För att slippa jobbet. Det är ju klart att hade det varit helt gratis så hade det varit väldigt, väldigt fuskigt. Så att det kan jag känna är rimligt. Så här ska vi inte alls göra, för att vi ska bort och hämta lite druvor först. Så tar vi med oss det upp till produktionen. Och sen lastar vi där uppe först. Tror jag. Vi ska även terraforma lite där uppe, va? Jag tror inte att jag har någon bra väg där uppe ännu. Jag fick aldrig ändra det riktigt. Fåren måste jag ge mat också innan vi spular. Får icke glömmas. I med lite druvor. Fortsätt produktionen. Vi ska se här. Är det några träd i vägen? Det här trädet är kanske lite i vägen. Vi kan göra någonting med det här. Take it away. Får ligga här uppe så länge. Tills vi har ett sågverk att stoppa den här i. Sågverk är fan med också någonting som jag borde skaffa mig snart, alltså. Jag har ju inte jättemycket trän kvar, men ändå. Då ska vi se. Det borde väl nästan räcka. Jag hade nog i och för sig velat ta en lite större yta här. Och expandera ordentligt. Det här är bara små pissträn som de kan vi ta bort. Jag tänker mig att det här trädet får försvinna också. Så tar vi hela den jävla ytan och bara gör en sån jätteexpansion här. Eller? Det är väl inte så jävla mycket att be för. Kändes som en lämplig yta att göra det på. Oj, oj. Den rullar iväg. Hold your horses. Stay where you are. Så. Fan, vi kör här. Vi ser. Skulptera. Fläten. Den lilla sprätten tar vi bort också. Det ligger bra. Nej, men det känns det som. Det känns som att vi lika gärna kan snygga till ytan lite här. Eller? Ja, det tycker jag.
någonting blev väl grisigt jävla snyggt, eller? Nu blir det lite säkerhetstänkare också. Fick det bli lite... lite staket och grejer. Nej, men det här gillar jag. Det här blir ju väldigt trevligt, måste jag säga. Se om vi kan få lastat på lite druvor då. Druvor, druvjuice. Vänta lite, du måste ha rätt sida på den jäveln. Och vi backar lite. Back it up. De träna skulle man ju ha fått med sig på något sätt också. Men det går ju inte. Det tar vi en annan gång. De får ligga där. Ett litet tag. Oj. Blir lite för nära kanske. Så. Det finns nog lite mer druvjus, tror jag. Det såg ut som att det var väldigt mycket i fabriken. Fyller vi en lastbil? Kanske. Ja, det vi. Ja. Druvor har vi så det räcker. Vilket också betyder att vi har grismat så det räcker. Och grismat kanske vi ska ge dem också innan vi går och lägger oss. Frågan är vad vi ska göra med ytan där den druvfabriken stod. Jag vet inte riktigt. Jag vet fan inte alltså. Den är lite svår. Så lite druvjus kvar också. Ja, vi får se. Vi får se vad vi gör med den ytan. Får nog köpa med oss lite mer frön och gödningsmedel också. Skulle jag kunna tänka mig. Så vi håller uppe produktionen här. Det, det är så mycket pengar. Herregud. Fan, var det slut på kalk eller någonting i herbicidproduktionen också? Det får vi fan ha koll på. Så inte den jäveln tar stopp, för då stannar druvproduktionen och då stannar hela min inkomst. Och så kan vi inte ha det. Men vi ska i alla fall ha med oss frön. Gödningsmedel. Och frön. Det kan vi ta med oss. Oh. Ställ dig nära. Är det lite högre än lastbilen? Alla hjul står ju fan inte i backen. Fan var det med de här sista pallarna nu? Så. Kör vi det till växthuset. Jag har ett nytt växthus också som jag ska lägga in. Oj. Ta ut kurvan lite bättre där. Multifruit växthus. Det kanske man ska placera på den ytan faktiskt. Det ska vi kolla på en gång. Håll i er. För det vill jag. Det är nog fan ingen dum idé att sätta ut det växthuset där.
Jag ska vara helt ärlig. Så. Klara reser ett litet tag. Då ska vi se här. Slänger vi upp de här. Så kan vi parkera dig här borta. Fan, det är mycket att stå i nu med alla produktioner. Lite för mycket nästan. Jag ska kolla. Jo, för det är så här. Det här multifruit växthuset. Multicrop. Där kan du odla lite vad som helst. Bland annat bomull. Vilket jag tänkte kunde vara väldigt fiffigt. För våran textilproduktion. Så frågan är om vi inte bara ska... Sen har ju de tänkt till här. För de har ju RS och sen har de LS. Och då är spåntryggen åt höger eller åt vänster. Där är ju... Det skulle ju Giants lagt in från första början. Då kan du sätta dem helt emot varandra. Utan att ha dem... Så kan du ha liksom... Vattnet åt samma håll, om man säger så då. Ja, ni fattar vad jag menar. Vet inte ens vad jag säger själv. Varför vill den terraforma det här? Borde ju vara helt platt här, eller? Eller? Inte? Växthus. Multicrop. Ja, du kan ha fått terraforma lite då. Då gör vi... Vänta lite här nu. Jag är dum här nu. Var fan stoppar du in grejerna då? Alltså inte jag gör något dumt här nu. Kör du in allting? Jag menar som det växthuset har ju en... lastplats där. Har du inte på de här? De ska ju bara ha vatten. Men det här ska ju ha liksom... Det är ju... Vatten, gödning, kalk, frö och gödsel. Jag tror att vi placerar ut en till att börja med. Så får vi se. Sätter ut den. Nej, men jag tror jag vill följa den utan... Sätter ut den där. Så vill jag bara gå dit och kolla. Nej, du tömmer väl i allting här då, antar jag. Fiffigt. Fiffigt, Elin. Oj. Jaha, här får man välja själv. Tariff crops. Och då gör den, får man inte välja då, då gör den majs, bomull och sojabönor. Mm-hmm. Det var lite spexigt. Jag sätter på distribute. Sen kan du göra det med bara vatten, okej. Okay. Det var mer än vad jag visste. Vi kan göra så. Ta med till igår. Så börjar vi. Med att bara köra vatten. Producerar den inte lika mycket då? Eller vad är liksom grejen? Det är ändå lite spexigt att man kan välja det själv. Måste jag säga. Men den gillar jag. Det får vara två. Produktioner. Växthus. Multicrop. Jag ser det ut den. Där. Tjoff.
Det är ju succé. Så gör vi samma sak med den. Activate automatic weapon. Water. Det här tar vi senare. Känner jag. Men nu har vi dem där. Som producerar lite bomber. Och majs och lite grejer. Det var kul. Vad var det jag tänkte på? De här jävla produktionerna. Nej, men det är lugnt. Då har vi här. Ska vi aktivera tygbomull. Och vi ska aktivera tygbomull. För det kommer väl förhoppningsvis bara explodera. Vi ska ge fåren mat också. Det är jätteviktigt. Sen tänkte jag ju spola det här avsnittet. Men tiden var fan med emot oss. Det är dags att stänga ner för den här gången. Sista vi gör nu, det blir att mata fåren faktiskt. Herbicidproduktionen måste jag kolla. Vad fan det var. Hur fan det såg ut med det där. Tror att det är rätt så mycket ogräsmedel kvar i växthuset, så att det är nog rätt så lugnt för den sakens skull, men behövs ju ändå. Det går ju ganska fort den här skiten, så att det kan nog vara bra att se till att den hålls igång, så att säga. Jag vet att det var någonting. Kan jag ta fyra med den här jäveln? Nej, kan vi inte. Jo. Det. Knappt kunde jag det. Jag lyfta ut för. Jag kunde ju bara ta två från sidan. Idiot. Oj, se. Blir jag förbannad. Blir det så här. Blir det för aggressivt. Ställer vi av dem så där. Och så blir det ju jättedåligt här nu, bara för att jag skulle hålla på och bråka så väldigt med. Ja, ja. Det är nog bra till slut, ska du se. Åh, herregud, vad jag bara svinar med de här grejerna. Skit i det. Skit i det. Så. Då har ni lite mat att roa er med. Vi kör upp den här. Vi ska kolla på herbicidproduktionen. Se hur fan det ser ut. Så, då så vi herbicidicidacidofilus. Vägsalt behövs. Den har inget mer. Men det är mycket i växthuset, så det är rätt så lugnt. Man måste ha både kalk och salt. Behövs dit. Gör så här nu då. Vi ska se. Där också. Nej, men den fyller på automatiskt. Gör den. Det var ju bra. Och så får vi väl betala för det, antar jag. Den fyller väl säkert på en gång i timmen eller något. Men det är ju bra. För att jag kan tycka det är rimligt att man får betala för vattnet. När man är så lat som jag är. Och sätter på ett sånt mod. Så att jag köper det. 100%. Nu ska vi se så att det är på överallt. Här är det på. Här är det på. Turn on. Activate automatic. Men den ska ju inte ens ha vatten. Ja. Ja, det var väl bara den egentligen då. Ägg. Åh, hur är det med mina hönor? Jaha. Ja, det är klart. Den fyller ju på fortfarande.
Nej, men det är väl lugnt. Vi kan ju spola i alla fall. De har rätt så mycket mat. Det var bra. Det finns väl en del mat för dem uppe i vår nya fabrik här, antar jag. Grismat, 21 000 liter. Och det är redan 57 000 liter druvjuice. Det ska nog vara rätt så lugnt. Jag tror vi klarar oss. Men tack som fan för att ni har tittat i alla fall. Jag kommer släppa nu måndag, torsdag. Inte fredag som det blev förra veckan. Utan det kommer bli måndagar och torsdagar. Så kör vi på det. Have it, boys and girls. Yeah.